Om jag går först åt rätt så ser det så här, din x plus 2 är lika med x minus 4. Om jag har inte förstått fel. Vad du kan göra först är att du ska kvadrera båda led. Så. Så att de tar varandra så har du bara x plus 2. Där. Och sen kvadrerar du den här så du kan använda kvadreringsregel. Så kvadreringsregel säger så här. X upphöjt till 2 minus 2 multiplicerar med 4x. Alltså första produkten av det första och den andra termen. Adderar med 4 upphöjt till 2 eller 16. Och samla allt på en sida. Så minus x där, minus 2. Valde jag att flytta allting i till höger led. Så minus x, minus 2. Så att den här blir 0. Och sen vi har x upphöjt till 2. Vi har 8x, minus 8x och sen minus x. Så då vi har 9x. Och sen vi har 16 minus 2. Eller som tar här med 2. Är 14. Om du kan kvadreringsregel, du kan göra med det. Men jag gör här för säkerhets skull. Jag vet inte vilken matte du tar. Så tar jag med pq-formel. Så att min p är negativ 9. Min q är 14. Pq-formel säger så här. X är lika med negativ. P som är negativ 9 också. Den här gången dividerat med 2. Adderar det och subtraherar den med p som är negativ 9 dividerat med 2 i kvadrat. Subtraherar med q, det är 14. Så att negativ och negativ blir det 4,5. Eller negativ och negativ blir det positiv, så har vi 9 halv. Jag behåller så som det är. Roten ur. 9 är 81. Fjärdedelar. Minus 14. Om jag förlänger 14 med 4. 4. Båda täljaren och nämnaren. Så får jag 81. Så det här har vi med 14 multiplicerar med 4, så 16, 56. Vidare med 4. Så har vi 9 halva. Plus minus. 81 är 25. Fjärdedelar. Tar jag gruppen ur av den så får jag. Plus minus 5 halva. Så kan vi se. 9 plus 5 är 14, dividerat med 2 är 7. Så min första x är 7. Andra x är 9 minus 5 är 4. Dividerat med 2 är 2. Sen det är säkert att det här är min root. Därför att vi har root-ekvation. Så om jag skriver igen där. Här, vår ekvation. X minus 4. Så testar jag det. När x är lika med 7. Så är ju roten ur 7 plus 2. Är lika med 7 minus 4. Tittar jag det. 9 är 3. Roten ur 9 är 3. 7 minus 4 är 3. Ja. Det är okej. Och sen tar jag när x är lika med 2. Så tar jag 2 plus 2. Är lika med 2 minus 4. Roten ur 4 är 2. 2 minus 4 är negativ 2. De är inte lika. Nej. Så den här heter falsk root. Och det är bara den som root vi då ska godkänna är x är lika med 7. Jag hoppas att du lärde lite. Ha det gott.